Tjenare, tjenare! Välkommen tillbaks! Nu blir det en liten unboxing-video igen. Och det är faktiskt tack vare BR Sweden. För han har beställt nya bromsbelägg till sin Nissan Leaf. Och... ja... BR Sweden, han sitter här bredvid mig. Vad var det de kostade, sa du? De här? Ja. Ja, 211 spänn. 211 kronor. Och Nissan original har jag för mig, han sa, kostar väl 1500 nästan. Ja, någonstans mellan 13 och 1500 för till framvagnet, så ja. Ja, helt otroligt. Vilken prisskillnad. Så vi börjar med en liten unboxing här då. Och de här kommer ju från... De som har beställt bildelar känner väl igen den här kartongen. I alla fall om man har beställt bildelar ifrån Tyskland. Nu ska vi se om de har paketerat något vidare bra här då. Men det brukar de ju faktiskt göra. Lite papper, så de inte kan åka omkring i alla fall. Och starka bromsbelägg är det här också, för det står stark på dem. Stark. Germany quality. Det är faktiskt ett väldigt bra märke, har jag fattat det som. Och fattar jag det riktigt så är det faktiskt tillverkat i Tyskland. Ja. Så ser det ut. Och sen ligger de bara hopbuntade, inplastade, en gummisnodd runt. Ser ju mer eller mindre exakt ut som original. Jag skulle inte tro att den har sämre kvalitet, kanske till och med bättre, vem vet. Och sen var det nog... clips här, ja. Som då, låsclips, jag vet inte vad de där ska vara till, ärligt talat. Men jag har inte bytt på någon Leaf än, så... Men... det blir väl en liten video när det blir ett byte på de här också, så får ni se hur de ska sitta och sådär då. Ja, det var en liten snabb unboxing på bromsbelägg. Det var ju meningen att det skulle bli en unboxing på Leaf bromsbelägg det här. Och i alla fall, vi gick ut och skulle montera de här som jag hade beställt på Autodoc och hade bara knappa in regnumret då. Och det visade sig att de var ju alldeles på tok för långa. Och sen skriver vi till supporten och får en länk med dem till de som ska passa. Och det står ju Nissan Leaf där också. Så kollar vi lite nogare på dem vi hade beställt till Nissan Leaf. Och det var ju då till den japanska, om man tittar lite nogare. Lätt att missa. Så ett litet tips om man ska få rätt grejer, det är att skriva till supporten och sen så kommer de att fråga efter VIN-numret till bilen. Så det är bra att ha det till hands, så man verkligen får rätt saker. För knappar man bara in regnummer så kan det bli väldigt fel, tydligen. Och... jag hade ju själv beställt bromsbelägg fram till min bil också. Nissan ENV 200 Evalia. Också en elbil. Ja. Och tänkte det, undrar om jag har fått rätt. Så jag tar och kollar. Det visar sig att jag har ju fått alldeles fel jag också. Men det som var lite kul, det var att de bromsbeläggen som min kompis BR Sweden hade beställt till sin Nissan Leaf, som inte passade, som var alldeles för långa,
de passade till min. Och jag hade fått alldeles för korta. Men de var fortfarande... Ja, de passade inte på hans Nissan Leaf. Så nu har jag en uppsättning bromsbelägg. Som jag inte riktigt vet vad det passar till. Jag har inte kollat upp det riktigt noga. Men... Och sen... köpte jag hans bromsbelägg som han hade beställt fel, för de passar ju toppen bra på min. Så det var ju lite kul. Så han fick beställa nya till sin Nissan Leaf då. Ja, och vi kan ju ta och kolla på längden. Så ska ni få se vilken skillnad det är. De här har vi ju tagit bort plasten ifrån. För det var ju det som var till den här Nissan Leaf, som är då till den japanska modellen och inte den europeiska, men som passar till Nissan ENV 200 Evalia också. Och sen har vi då de som jag beställde till min Evalia, Nissan ENV 200, som var alldeles för korta. Det är inte så jättemycket det skiljer, men ja, det är inte ens en centimeter. På hans Nissan Leaf så skiljer det 2 centimeter ungefär. Nu håller jag dem ungefär kant i kant, och det är precis att den här piggen som sticker upp, det är det som de är för korta i totallängden så att säga, det som var till min. Så, för allt i världen, om ni beställer på Autodoc, skriv till deras support och fråga vad det är som passar till eran bil. Så ni får en länk. Det kan vara väldigt bra. Så man inte får fel. För det är ju faktiskt din skyldighet som beställer att du beställer rätt grejer. Även fast du knappar in regnumret, så är det ju du som har gjort fel egentligen. Så du kan ju inte förvänta dig att du ska kunna returnera dem utan att betala returfrakt. Och returfrakt till Tyskland, det blir lite dyrt. Ja, så det här varit en väldigt lång unboxing med lite prat om hur man också får rätt bromsbelägg. Ja, så helt oanvända bromsbelägg som inte jag har någon nytta av. Där har ni numret till dem. Passar inte Nissan ENV 200 Evalia. Men de här, de passar Nissan ENV 200 Evalia och Nissan Leaf, dock bara den japanska modellen och inte den som europeiska modellen. Ja, så var det med det. Ett stort tack för att ni tittade ännu en gång och varmt välkomna åter. Och sen får ni ha en riktigt bra kväll eller en riktigt, riktigt bra dag. Hej då!